Han rakte akkurat. Flo sitter med oss. Men, er det Mell? Nei, det er 10. Den siste, han kommer nu. Keeper i svart. Hvor han går. Og de 300, Magnus venstre, Bjørn mitt og Andal med 9 på høyre. Jeg ser hvordan de takler naturlig. Det blir noen dårlige mottak. Hæ? Kvalitet. Vi henter kvalitet. Hvor det skal opp i gasset? Jeg får ikke rødskopp med en. Jeg vet ikke hva det er. Hey,
Kom igjen da! Kom og syk ut da! Kom igjen! Nei, men kom på plass igjen, gutta! Kom på plass! Det er mange som skal slite igjen. Ja, vi tenker at vi er rett siden der. Det er det som er god spil. Kim, hold praten din med løpene, Kim! I hvert fall på det svarte. Jeg tror jeg det er mange som skal slite. Bære! Det er veldig langt stedet å kjøre, så hvem er det Kom igjen, gutta! Neste!
Tillbaka igen! Tillbaka! Sonja! Adrian, går du ute på boll, får du vara i nästa gång. Men det är inte på gång touchar. Men jag vet vad man gör. Vad är det? Kom där på. Oj, det var nära. Ska vi ha den gamsten så här på? Men hvordan lager han igjen? Med skru. Vi kan ikke gjøre den siden som han har lagt her. Det er så klart jeg har kjørt. Det er gutta! Ja,
that. I look good. I look some real time. Come on.
Men gutta! Men till nästa år. Då vinner vi 20 år. Då ska vi vara på 20 år. Då blir det rum. Kör Adrian! Det är ingenting. Det är lite bra idag.
Kan ta tronen? Åh,
Marlis! Ut! Ut! Stadia! Det är boll, Vegas, det är boll! Det startar.
Kom igjen, da!
ne oluyor? Det är glatt!
Nu ska du kanske spela lite spel. Kom igen då! Det är det folk. Ja.
Kan jag fortfarande slänga det? Det är så där man tänkt. Fyll mig bak! Det är spillet. Det är bara stort på honom, Vegard. På cykel, hur jag. Det är grej. Lorin! Tatsa och ett fot på huvudet! Få på sin markering! Ja,
Kommer det så. Uppe men. Alla Jonas. Rulle, kom igjen. Det er rulle! Torge! Hvem er det satt, Ørjan? Ørjan! Rulle igjen han! Hva? Ja. Det bare er. Hei! Bra forsøk! Slutt å filme, du, Rud. To minutter. Andreas! To! Mengen! Fullfør! Bra! Da er det! Robinson, spill i ball neste gang! Oppi! Der er slett! Stå under inn! Ja! Kom igjen! Kom igjen, Tommy! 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 Kom igjen
det såg ut som det. Ja, då var. Foto, foto. Irvai, fett. Jag tror att jag blir så gammal som man, det blir glömt. Ja, då tar man på handen. Eller mellomste blod. Ja, det är inte mig. Eller jo, det är mig. Men helt han väldigt kraftig så är det han står stött. Det är en stor sån här tomhet också, eller? Den där vinkeln var faktiskt riktigt. Ja.
Gå på sök! Lägg ut då! Vär på! Bland på sök! Ja, har du köpt den? Ja, första gången han. Ja, okej. Vad var din roli? Ja, men han har ju fel. Hej! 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 Yeah.
Kom igjen! Kom igjen! Triangelen! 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 Ja, Jan! Ja, Jan! Kom igjen! Ulfø! Neste! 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 Ned igjen! Ned igjen! Ned igjen, gutta, ned igjen! Har du lurt meg mye barn?
Där borta ligger kor. Avsluta! Avsluta! Hej, hej! Kom, Mattias!
Come on, come on.
Det var spännande att se dig. Kom igen. Hej. Oh. Så högt. Höjd Kenan. Hey, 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 hey
Det är rätt med så att det är. Det är gott för att vara.
Ja, jag vill nog stå där sina bänken, det gläder mig. Bra, Vego! Mellingen! Nå på! Det där, det är god. Nej, det är god. Jag menar, se boll, se boll, se boll! Kom, Vego! Kom, Vego! Ja, det är kort och mitt. Det är kort och mitt. Fortsätt, kämpa! Vad är det nu? Han är ju 17 meter hög. Han är 17 meter hög. Yes, hon.